Market Premium är en revolution för dig som söker fakta och data om detaljhandeln. Under fliken data på Market Premium hittar du ett kraftigt verktyg för att på ett enkelt sätt tolka statistik, se samband och hitta relevanta underlag. Market är först i världen med att samla data kring detaljhandeln på det här sättet. Bara ett par klick bort för dig. Här har vi samlat betygen från 3400 kunder på kedjor och butiker, e-handelsbolag och köpcentrum. Detaljer om över 500 nyregistrerade bolag inom detaljhandeln. Prisinformation från 1237 kampanjer inom dagligvaruhandeln. Behöver du veta hur många nya bolag som registrerats inom din bransch det senaste året? Eller kanske vilka nyregistrerade bolag det finns på en viss ort? Klicka på nya bolag och se alla nyregistrerade detaljhandelsföretag i Sverige i år. Du kan sortera dem på månad, företagsform eller bransch, och på kartan kan du hitta den ort som intresserar dig. Behöver du veta vad kunderna saknar i ditt köpcentrum eller vad de tycker bäst om i konkurrenternas köpcentrum? Klicka på fliken betyg köpcentrum och se kundernas omdömen på 321 svenska handelsplatser. Här kan du sortera betygen efter en mängd parametrar, till exempel bemötande, parkeringar eller pris. Eller sortera efter ort och se vem som är bäst eller sämst i ditt närområde. Vilka är de hetaste kampanjvarorna just nu och vilka kampanjer kör konkurrenterna med? Under fliken matpriskollen kan du se vilka varor det är mest kampanjer på och vilka kedjor som har dem. Inte nog med det, här kan du också se vilka priser konkurrenterna sätter på sina kampanjvaror.